lösa ordinära differentialekvationer med ortogonala polynom. Det är lätt. En fysikalisk problemställning som jag diskuterade i en annan video var: sätt en perfekt sfärsledare i ett statiskt, homogent elektriskt fält. Vad är elektriska potentialen i varje punkt utanför sfären? Sfären själv har sfärisk symmetri. Homogena fältet har plansymmetri i x och y, om det pekar i z-led. Men det totala systemet har bara axial symmetri. Ingenting beror på den här vinkeln som går runt, den här vinkeln phi, men fältet i en punkt här borta beror på vinkeln theta, den polära vinkeln. Och lösningen som jag diskuterade i den videon ser ut så här. Det finns olika sätt att visualisera den. Ett sätt att rita ekvipotentialytor, eller i två dimensioner ekvipotentiallinjer. Så här är en ekvipotentiallinje. Linjen är vinkelrätt mot fältet eller kraften. Kraften är ju laddningen gånger fältet. Det vill säga inget arbete krävs för att flytta en testladdning utefter den här ekvipotentiallinjen. Hur var det du kom fram till den här lösningen? Jo, det här är Laplace-ekvationen i axial symmetri när vi får slänga bort den här termen. Vi gör en ansats med variabelseparation. Ordinära differentialekvationen i vinkelled blev då det här med den här separationskonstanten. Om vi byter variabler till x så får vi den här ekvationen. Det är en bra övning att gå härifrån till hit. Och då sa vi att lambda måste tydligen vara den här kombinationen av heltal. Och varför? Macquarie diskuterar lite utspritt först i kapitel 12 och sen i kapitel 14. Men den här ekvationen är i alla fall Lechaner-ekvationen som beskriver vinkelfaktorn i den elektriska potentialen i Laplace-ekvationen i axial symmetri. Så man skriver ofta om den här ekvationen på det här sättet. Då ser det ut som ett egenvärdesproblem. Det här är någon differentialoperator som verkar på funktionen p av x som ger tillbaka något egenvärde gånger funktionen p av x. Det behandlar man vidare i Sturm-Liouville-teori som vi återkommer till. Låt oss gå tillbaka till det här och gör Frobenius metod på den här ekvationen med serieansats. Vi kan prova först utan någon sån här extra potens x upphöjt r här. Frobenius metod är alltså det här sättet att titta på den här ekvationen. Vi delar ner det som står här framför och försöka se vad kommer konvergensen för den här serien att vara. Koefficienten p av x är det här där vi faktoriserar den här nämnaren för att det ska se lättare ut. Vi ser att p och q har bara poler i x lika med plus minus 1. De är reguljära singulära punkter, för i x lika med 1 till exempel så har det här en enkel pol. Det här är ju inte en pol i x lika med plus 1. Och det samma här. Vi är intresserade av det här intervallet, det vill säga minus 1 till 1. Här ser vi hur vårt fysikaliska problem säger någonting om vårt intervall. Då kan vi prova en serieansats runt mitten av det här intervallet. Och vi vet då från Frobenius metod, från Fuchs kriterium, att det konvergerar åtminstone för x mellan minus och plus 1. Fast vi vet inte vad som kommer hända i x lika med plus eller minus 1. Det skulle kunna gå bra. Så vi provar i alla fall. Vi stoppar in och får en rekursionsformel. Det är inte helt lätt att få det här. Man måste först sätta lambda lika med något smart uttryck. Då får man det här snygga uttrycket för rekursionen. Det här är en uppgift i Macquarie, så gå gärna igenom själv och gör det här. Men det är ingenting principiellt konstigt. Sätt lambda till lika med där. Då kommer du få det här snygga uttrycket. Men problemet är, serien konvergerar inte för x lika med plus minus 1. Hur ser vi det? Jo, för stort n, som är det som är intressant för konvergens, så ser vi att bråktestet kommer att säga att de här två, det här kommer att gå mot någon konstant, det här uttrycket framför. Så bråket kommer att gå mot en konstant, så det blir ungefär som en geometrisk serie. Så den konvergerar inte för x lika med plus minus 1. Men det är inte okej. Det kanske är intressant i andra sammanhang, och det finns sådana lösningar till den här ekvationen. Men för det här fysikaliska problemet så vill vi ha en potential som inte divergerar vid nordpol och sydpol. Det vore ett problem. Men om alfa skulle vara ett heltal så trunkerar serien. Här är ett exempel. Om alfa är lika med 2, då sätter vi a0 som vanligt ett startvillkor. Då får vi att a2 är lika med det här, som är minus 3 gånger a0. Medan a4, om det här är lika med 2, kommer att bli 0 tack vare den här faktorn. Så då får vi ett Lechaner-polynom. Vi väljer en konventionell normering här och då får vi det här polynomet där relativa faktor mellan första termen och x kvadrat är minus 3 enligt det här. Så vi kan fortsätta generera så här. Det finns förstås en lista på Wikipedia. Diskuteras vidare med Macquarie kapitel 14. Men låt mig först observera att det här känner vi igen. Det här är ju någon faktor gånger det här polynomet som är ortogonalt mot x och 1. Det vill säga vi har en chans att de här ska kunna vara ortogonala mot varandra. Så vi vill se om vi kan bevisa ortogonaliteten. Så vi börjar från den här egenvärdesvarianten av ekvationen. Och så gångrar vi med pm av x, integrerar över x från minus 1 till 1. Den kan vi göra partiell integration på. Och då får vi den här. Det vill säga vi flyttar den här derivatan dit så att säga. Förlorar ett minustecken. Medan högerledet är som det var. Men nu ser vi att l och m är godtyckliga så vi kan lika väl växla dem. Då har vi den här ekvationen.
Då ser vi att vänsterleden är lika i de två exemplen, så vi kan ta ena ekvationen minus den andra. Då får vi bara det här kvar, där det här var ursprungliga högerleden. Då måste det vara lika med 0. Men om det här är olika tal, L och M, så är inte det här 0. Därför måste det vara 0. Så vi har bevisat ortogonalitet. Vi visste redan att de första tre var ortogonala, men nu har vi bevisat att alla L och M är ortogonala. En fantastisk sak med Lejeune-polynomer är att de genereras av den här enkla funktionen. Vad betyder det? Jo, den här enkla funktionen, om vi är intresserade av en ny variabel t, så en Taylor-utveckling i t ger p som koefficienter. Så tänk igenom det här, och det här är ingenting särskilt svårt att göra. Ta den här ekvationen, räkna ut Taylor-serien i t och se att du får de här polynomen. Det är en bra övning. Men varför kan de här polynomen som kommer från en differentialekvation, varför kan de genereras av en så här pass enkel funktion? Det verkar lite överraskande, men som mycket annat här så kan man förklara det från fysikalisk intuition. Så ta en punktladdning som vi hade tidigare. Fältet från en punktladdning definieras av att en testladdning känner av en viss kraft vid ett visst avstånd. Och den elektriska potentialen är det här. Vi använder symbolen V nu. Man kan använda lite olika symboler. Hur som helst, om vi är intresserade av en mer allmän laddningsfördelning. Om vi har punktladdning med olika positioner som inte alla är ovanpå varandra, så kan vi göra så här istället. Vi sätter att punktladdningen är vid ett läge L-vektor och vi vill veta fältet i punkten som specificeras av R-vektor. Då är det här elektriska potentialen, för det är bara avståndet mellan R och L är det här längden. Och enligt kosinussatsen så kan vi då skriva det så här. Och nu har vi ett uttryck som ser ut väldigt mycket som den genererade funktionen. Men vad har det att göra med Lejeune-polynom? Vi visade förra videon att funktionen som uppfyller Laplace-ekvationen, vilket den elektrostatiska potentialen gör, går att utveckla i Lejeune-polynom. Det var en term som gick som någon positiv potens av R och en som var nedtryckt i R. Om vi antar att elektriska potentialen går mot noll vid oändlig radie, då har vi bara kvar den som är nedtryckt. Så jämför det här med den tidigare videon. Då ser vi att för den typen av lösning så kan vi av dimensionsanalys säga att om vi har KQ framför, som vi hade här, KQ, då måste det här vara L upphöjt till N. Så tänk igenom att du förstår hur jag fixerade konstanten här. Men det borde vara uppenbart redan från den tidigare diskussionen att det här är den elektriska potentialen med axial symmetri. Om vi nu sätter t lika med l genom r och x lika med cos theta, så har vi en identitet. Och det är den här identiteten. Så där kan man använda för att bevisa massa saker. Rodriguez-formeln går bevis direkt från egenvärdesvarianten av Lejeunes ekvation. Utför bara de här derivaterna för något godtyckligt l och så ser du att det uppfyller differentialekvationen. Genererande funktionen kan man också bevisa en rekursionsformel. Prova att derivera den genererade funktionen och så expandera igen i genererande funktionen så ser du att det uppfyller det här. Man kan till och med ta två sådana här rekursionsformler och härleda den ursprungliga differentialekvationen. Det är en intressant relation mellan rekursion och lokala kontinuerliga egenskaper som en differentialekvation. En sista observation är att Lejeune-polynomer inte är normerade, de är ortogonala, men inte ortonormala. Kvadraterna av genererade funktionen borde vara det här. Så vi ska kunna integrera nu, använd ortogonalitet, då får vi explicit det här genom en variabeltransformation. Så får vi den här. Nu kan vi sätta t lika med 1, så får vi följande formel. Och det här täcker alltså infallet när, som vi hade förut, när vi har samma polynom två gånger istället för två olika polynom. Med andra ord, Lejeune-polynomen är ortogonala. Man skulle kunna dela alla med roten av det här, men konventionellt brukar man inte göra det. Vi kommer se sen att det här är en bas för kvadratintegrabla funktioner. Det vill säga varje kvadratintegrabla funktion kan utvecklas nu i Lejeune-polynom. Så det här är en ny klass av basfunktioner som är första steget bortom att bara använda potens här i en serieansats. Vi kommer att använda det här mer sen. Så min sista kommentar. Bilden i Macquarie till exempel på Lejeune ser ut så här. Men det är inte matematiken Lejeune. Utan det här är det enda kända porträttet av Lejeune. Det här är istället en politiker som heter Louis Lejeune. Man kanske ska passa sig för att ge sin historia när man inte är historiker.